Annars är det ju typiskt att inte våga binda sig, eller hur? Sebastian. Hi, Tiger. Kan jag hjälpa dig med något? Teach me, Tiger. Det tror jag väl knappast, va? Var är chefen? Han är där borta. Show me, Tiger. Du, jag har ett litet affärsförslag. Ja. Har den här lilla butiken ett kontor där vi kan vara lite mer privata? Vad bra.